Det här med att någonting är ett mysterium sänder olika signaler till var och en av oss. När jag var barn så kopplade jag nog ordet till en av de många deckarböckerna jag plöjde. Där någon smart, ofta en tjej, försökte lösa det till synes svåra mysteriet efter det andra. Och det verkade så lätt, tyckte jag. Speciellt i efterhand. Nu i vuxen ålder så tänker jag annorlunda. Ett mysterium är inte till för att lösas. För gör det, då är förtrollningen borta. Då är det liksom över. Och jag tror att det ligger i begreppets mest ursprungliga mening eller natur. Att det ska vara, få lov att vara oförståeligt. Det ska vara förunderligt. Och vi behöver acceptera att det är så. Inte streta emot eller ändå försöka få någon förklaring. En sann utmaning för oss upplysta vuxna som vill ha koll på läget och vara rationella. När vi sjunger om att Gud är mysterium så berättar det för oss om det oförklarliga, det som inte går att fånga eller beskriva, men någonting som vi kan förnimma och känna här i våra inre rum. De där rummen ni vet som är ömtåliga, där vi ofta stoppar undan sånt som vi kanske inte är så stolta över. Det vi har varit med om, det som har gjort ont, relationer som sårat och gjort livet snårigt, ord som jag ångrar att jag sagt. Ja, hemligheter helt enkelt, okända för de allra flesta. Och ibland kanske till och med för mig själv. Psalmens text indikerar att även de allra djupaste hemligheterna längst där inne i mina inre rum, de rörs av en gudomlig helighet och sluts in i det ofattbara som vi kallar förlåtelse. Att det är glömt, det är utraderat, utagerat och jag blir erbjuden att liksom börja om på nytt. Omsluten av omsorg och av vila. Rationaliteten och det mätbara får ge vika för en svallvåg av kärlek och närvaro som vi aldrig någonsin kan förklara eller förtjäna utan som bara är där. Gud är mysterium och i det kan vi mötas i det förunderliga, i det heliga.